Tja, jag heter Kajo och det här är min videoblogg. Och ni kanske sitter där hemma och tänker, varför har hon uppdukat här på bordet och sitter här i sin ensamhet och ska äta tacos? Men mina vänner, nu ska jag förklara för er. Jag ska nämligen fira att jag har fått 1000 subscribers. Tack för er. Jag tänkte bjuda er på en liten fest här och i form av mat tänkte jag bjuda tacos. Fast inte vilken tacos som helst utan vad ni säger själva. En tacos i riktig Kajo-anda. Vi har banan, vi har sylt, vi har vitlökskrydda, vi har godis, vi har choklad, vi har mas. Alltså, ni kommer aldrig vilja äta något annat igen. Åh, jag tycker vi kör igång. Vi börjar med att ta ett sånt här heligt tacosbröd, så att säga. Ja, man ser att jag har ätit en hel del redan. Smeta ut det över hela brödet, för det ska smaka på varenda kant. Alltså, ni vet ifall att man vet aldrig med mig. Nej, men jag känner för lite majs. Känner för lite. Och majset känner så likadant för mig också. Kombinationen av chokladsås och majs, det är bara... borra sig in i näsborrarna. Det är bara som himlen för näsan. Vet ni? Jag känner för lite chips idag. Det gör jag. Den. Alltså banan. Alla bra rätter innehåller banan. Så varför ska inte våran rätt också innehålla det så? Vi har godis. Det är alla olika färg och storlek. Så, sylt. Sylt, mina vänner, det är en helig sak här i världen. Man kan också äta sylt med allting. Och här har vi sylt, hallon och blåbär. Bra grejer. Plommon, tomater. Vilket också... är skitgott. Nej, förresten. Ta två. YOLO. Alltså, vi har banan, sylt, lösgodis, plommontomater, majs, chips och chokladsås hittills. Låter prima ballerina. Snickers. Den godaste chokladen enligt mig. Nej, ta pappret också. Då har jag en sån konstig gelé shit. Ja. Like a boss. Ja, konsistensen var inte den jag förväntade mig direkt, men ja. Det blir ju exciting. Avslutningsvis så tar vi lite vitlökskrydda på, för vitlök det är också heligt. Snåla inte. Här har vi min fina tacos, som ni ser. Som sagt, tack mina vänner för 1000 prenumeranter. Det här är för er. Jag trodde att det skulle smaka gott tillsammans. Kanske var lite för mycket vitlökskrydda på. Det var väl allt. Tack för 1000 subscribers. Vi kör en big bang.